Jag tänkte bara spela in någonting snabbt till alla studenter som håller på att färdigställa sina uppsatser just nu. Jag vet att det är mycket jobb och det är mycket stress och ni vill göra en så perfekt uppsats som möjligt. Försök att distansera dig ifrån det du själv skriver och bli inte för kär i din egen text. Låtsas att din handledare och examinatorn är chefer. Så att det här med att skriva den här uppsatsen, det är bara som vilket kneg som helst. Det är bara ett jobb. De vill att du ska leverera någon form av dokument på ett visst datum med ett visst klockslag. Så att genom att använda det här knepet så förhoppningsvis så kan du få lite distans till det här med att skriva uppsatsen så att du inte behöver känna pressen att den måste vara perfekt. Därför att det viktigaste är trots allt att den lämnas in i tid, eller hur? Så att du kan bli klar med ditt uppsatsarbete. Ja, det var det. Hej så länge.